Ångan! Doktor, doktor! Hallå, hallå, hallå! Hallå, hallå, hallå! Hallå, hallå, hallå! Aj! Vad är det här för någonting? Ge plats! Wow! Eller vad är det här? Vem var här också? Det var här han sprang in alltså. Doktor, doktor! Ja, men var det som bodde här, Kraften? Har vi alla här? Ingen aning, jag har aldrig sett det här. Jag tror alla här, jag ser ingen. Kraftan, det här känns som någonting som du borde veta om du bodde i den här staden. Ramla inte ner där. Vem är det där då? Det står någon där uppe. Varför är kanten i marken? Hello. Kanten sa den. Kanto, är du varit här? Känner du doktorn? Det här är inte vi. Oj, alltså. Jag är borgmästare. Känner du doktorn? Känner du doktorn? Svara för fan. Han kan säkert göra någonting. Vi ska säkert glas. Men vad ska vi göra här nu då? Ska vi gå åt något håll eller vad? Alltså doktorn måste ju ha dragit någonstans. Här är en dörr. Massa. Massa sängar. Wow, what? Vänta, han har värsta så här partiet liksom, sovpartiet här. Ja, nice. Jävlar. Min son, var försiktig. Man vet aldrig vad som väntar. Lite humor liksom. Ja. Wow, vad är det här? Vad är det för... What is this? Åh, här vill man inte ramla ner. Åh, gå en och en. Wow. Oj. Oh. Ta det försiktigt, hörni. Där kommer de. Det här är sådana här man gör saker av. Du, ta det lugnt min son. Vi kan inte gå för snabbt alltså. Vi måste ta det försiktigt. What? Kolla här. Vad är det, de experiment eller vad? Doktorn, kom fram vart du än är. Glennat. Råbänk. Och det är mer momofasaft här i. Varför snurrar Råbänk så mycket? Kommer de som en förskoleklass? Hallå? Jag har hittat en grej. Jag har hittat en grej. Åh, jag ser. Det här kan ju vara allt som förändrar lite. Nej. Vårat problem är att många saknar minnet tydligen. Och jag har hittat en maskin som tydligen får tillbaka minnet. Kolla här inne på knappen. Men om vi bara raderar, vad kommer att hända? Kan vi testa att radera minnet på dig och kolla bara så det funkar? För. Vänta, så nej. Vi kan få tillbaka minnet? Är det det som har hänt? Marre, du får offra dig. Men det... Vänta, jag kan offra mig. Jag kan offra mig. Jag vill gärna få tillbaka minnet. Men har du tappat minnet, borgmästaren? Men jag bara tänker så vi kan testa och se. Men man vet ju aldrig. Okej, vi testar ta bort minnet från borgmästaren då. In med dem som ska ha glömt bort allting och så ger vi tillbaka deras minnen. Det är min punkt där. Då trycker jag på få tillbaka minnet här nu då. Tryck på knappen där då. Det händer inget. Nej, händer ingenting. Vi kanske borde kolla i resten av byggnaden innan vi gör någonting. Ja. Vi kollade inte. Ja, ni klarar det där borta. Hej då. Vad fan är det för att släppa ut? Men han har släppt ut med. Hej då, vi kommer tillbaka sen. Du har knappt. Okej, så. Här inne har vi inte varit. Nej, här har vi inte varit. Jag följer efter borgmästaren. Wow. Oh my god. Ruben! Wow. Ruben! Hej, Ruben! Och ni vet vad man måste göra. Oh my god! Skatter! Vad? Skatter? Nej, det var inga skatter här. Vem stod i grunden? Det fanns inga skatter. Ja, men det var det ljud? Varför gör jag det? Det finns massa grejer här som vi kan lösa. Va? Okej, men ska vi låta en lösa? Förflyttningen av objektet gick inte omärkt. För att hålla experimentet intakt är nu min enda utväg att använda minnesmaskiner för att dölja mina fotspår. Står det fanns ännu mer här borta. Det är en bok här också. Va? Oj, vad böcker. Det finns böcker överallt. Vi följer Hubbe. Själv att hålla koll på objektet är inte längre ett alternativ. Jag påbörjar infiltration med min prototyp. Experiment G041K3E är nu aktiverat. Får jag bara sticka in en flik här och kolla på det här experimentet en gång till. Experiment G041K3E. Ser inte det ut som ett namn som vi känner igen? Åh, det gör det. Så, det var Doktor Doktors experiment att ta med Goal Key in till staden, eller? Hallå? Ja.
Va? Ruben! På den här. Ruben! Åh, oh, Ruben! Oh. Va? Ruben! Oh. Ruben! Oh. Ett experiment! Vänta, vad han ett experiment? Oh. Två av mina objekt. Det är därför han... Oh. Vänta, nu hänger inte jag med alls. Det är för skuldig. Jag har redan blivit knuffad på. Jag visste att Ruben var ond. Ja, men då var det doktor som ledde in Golki i staden då när han var en inte sig själv innan han hamnade i spat. Jag tycker vi går tillbaka till maskinen och provar. Nu ska vi testa den igen. Okej, få tillbaka, trycka på gran. Trycka på den. Klicka på knappen, Balanka. Åh, det låter. Det bubblar. Oh my god, dö inte du vid. Oh my god, nej. Åh jävlar. Vad hände? Åh, vidare. Oh my god. Borgmästaren. Det kommer närmare. Vi älskar dig, borgmästaren. Åh, vidare. Wow. Wow. Du är bländad. Borgmästaren, hur mår du? Hur mår du? Hallå. Jag mår. Kom här, gå ut och få lite fingerfisbluff. Kommer du ihåg mig? Jag är ändå ganska lätt att komma ihåg ändå. Ja, jag tror jag kommer ihåg alla. Jag tror även jag har fått nya minnen. Jaha. Va? Men varför var du inte med i den förra staden? Nej, jag var inte med i den förra staden. Men jag har vetat om er innan också. What? Jag såg när doktorn lämnade er. Eller jag kom ihåg att doktorn drog med mig in i labbet. Och raderade mina minnen av den händelsen. Alltså, du såg när vi kom in till staden, när doktorn flyttade oss in i staden? Ja, eller jag såg er ligga där han flyttade er. Men okej, uppenbarligen så verkar detta fungera. Ja. Så nu tycker jag att vi tar fyra ifrån denna staden till den då. Och... Marre. Okay. Ja. Det var en jobbig experience. Eller jag menar, det gick jättebra. Det här känns som att det kommer vara jobbigt. Wait, alltså. Käften. Då är vi fyra då, va? Vad var det? Kanto, kommer du också? Jag gjorde för någonting som du sa i förra gången. Men du sprängde staden? Okej. Okay. Så Sprain, Kia, Lind och Marre är i nu. Låt oss se om de kan få tillbaka minnen. Okej. Okay. Ja, tryck på knapp. Vadå snällare? Vad? Nu kör vi. Ja, det bubblar. Nej. Och Sprain! Va? Jag ser inget. Åh, Kia! Händer någonting med dem där borta? Nej, jag har inte hämtat saker hemma! Wow! Hallå? Hur mår ni? Hallå? Jag känner typ alla här fast på två olika sätt. Ja. Vänta, kommer du ihåg mig? Ja, jag vet exakt vem du är. Grattis. Vi hade ett kollektiv tillsammans. Det funkar. Ja. Oh my god. Kör. Få tillbaka minnen allihopa. Kom igen. Ja, Kantos Brain sprängde hela jävla staden. Va? Nej. Vänta, de vet som hände. Vänta, vad? Det var matte. Matte som sprängde staden. Ni alla såg det. Jag kommer ihåg att ni hatade matte. De här två, efter de hade kidnappat dig, så sprang vi och försökte rädda dig. Men de spanade i staden igen. Och när de spanade så riggade de hela jävla staden med TNT. Och satte knappen som antände alltihop precis utanför Mattes hus. Ja, de var ju fan dummare än allt alltså. Jag saknar vår stad. Ja, vi är vänner till kraften. Det var meningen, vi vill hålla honom säker. Ni kidnappade mig. Ja, ni sprängde hela staden. Vi kan säga så här, vi är gangers, vi kan säga att vi har ändå en common enemy här nu. Har vi inte det? Det är ju doktorn som har hållit på och gjort alla de här spelen med oss. Ja. Som alla varit emot oss. Det make us sense. Jag säger, vi är gangers liksom. Vi skulle kunna alliera oss med er för att kunna stoppa den här doktorn. Sen kanske tror vi tar våra egna vägar. För att det makeade typ inte riktigt sens hur obsessed ni blev med grisen till slut. Så tror ni att det var liksom doktorn som gjorde att ni blev obsessed med grisen? Ja, jag vill hem till min öken, känna gruset mellan tårna och... Uff. Och lugnt. Känna gruset mellan tårna! Ja.
Det känner jag. Alltså jag känner att ni har mycket gammalt groll här som vi absolut inte förstår. Och det känns som att det kommer ta en evighet för er att förklara era känslor mot varandra. Men jag vill veta, kommer vi komma hem eller kommer ni bo i staden här? Alltså jag är förvirrad. Vad vill ni nu med minnena tillbaka? Döda alltså, doktorn. Det vill jag göra. Döda doktor, doktor. Jag vill hitta doktorn. Okej. Okay. Vad är doktorn? Vart tror vi att doktorn har stuckit då? Jag såg någonting nytt här inne. Jag såg denna. Oh. Vad är en dörr? Wow! Oh. Wow! Är det en hemlig gång? Nej, det var inte alls en dörr. Akta, det var Axel Huddle. Nej! Nästa! Vänta, Hult! Jag har dig! Hult! Kommer ni alla med? Wow, var är vi nu? Vad fan var det som hände? Är alla redo? Jag drar ju spaken. Vilken är spaken då? Jag fastnade lite i tomrummet. What? Vad? Det hemliga labbet! Vi är back! Vänta, man fastnar här nere. Kraftan och borgmästaren, kommer ihåg att jag blockade igen detta när jag var nere innan. Ja. Hur är vi tillbaka här? Vänta, va? Men alltså, jag följer efter dig, Hult. Du kan allt. Jag älskar dig. Eller, alltså, kom. Ja, jag älskar dig med. Poop. Det verkar ju vara samma labb i alla fall. Oj, jag vet inte. Ja, det står någonting. Det har vi redan läst. Vet du. Det där var, vi har varit här en gång, men du sov då. När vi var här. Det kommer när man försover sig. Men alltså, vi är i närheten av... Vänta, vad? Stenen här? Hur fan? Ja, stenen täcker igen. Vi högg igenom stenen. Okej. Okay. Här åt det här hållet, min partner, så är våran stad. Åh, vad skönt att vara hemma igen! Lycka! Oh my god. Det måste shine. Pappa, kom, det är möte. Ja. Pappa. Ja, det är möte, okej. Okay. Det är föräldramöte. Jag är i möten. Men vi måste veta kantor om. De står och väntar där borta. Okay. Men de ska inte vara med. Nej. Okej, förlåt. Jag visste inte. Jag förlåt mig. Hemligt möte. Okej, okay, prata högt. Detta mötet handlar om vad vi ska göra med kantor spring. Kanto, spring du upp vår förra stad. Mm. Alltså egentligen, det har ju blivit, eftersom den staden sprängdes och allt det här hände, så har ju ni som bott i den här staden fått stå ut med alla oss liksom. Ni har fått en jättestor ökning i liksom, i personer. Ja. Ja, det gjorde ju att jag till exempel tog över ditt hus. Ja. Ja, och det gjorde också att torkan blev svårare. Vad har det med Kanto och Sprain att göra? Det var de som gjorde att det skedde. Men vad ska vi göra med dem? Hela stan får bestämma. Dem. Jag tror det kan bli värre ifall vi stänger ut dem. Ja. Ja, så då kanske de bara vill ha revansch på denna staden. Och då kan vi spara in för gott. Alltså, fienden av min fiende är min vän. Så vi håller ett extra öga på dem. Så ni får komma till alla sheriffer ifall de håller på med något skumt. Amen. Ja. Och då jag tar till eller jag menar bond. Det är någon som smyger med osynlighetsbrygd här. Va? Titta, ser du partiklarna? Ja, han tar på oss. Grejen är, alltså, det är jag. Det är Kanto. Jaha. Du sa precis att vi skulle slå till dem om de var sketchy. Men grejen är, alltså... Vi vet inte vad ni håller på att planera. För vi sa ju att vi är gangers. Vi kunde alliera oss med er tills doktorn är borta. Men nu känns det helt konstigt. Där borta. Jag känner som så här. Det var inte min stad ni sprängde. Så jag, bara... jag kan springa denna stan också. Vi kommer inte springa den här staden. Varför skulle vi göra det? Mina vänner, jag ska bara berätta att jag känner mig trött och behöver gå och lägga mig nu. Men det var ett fantastiskt äventyr idag. Lycka till med gamblingen. Jag tror på er. Tack. Så gott. Din kärlek till grisen väger mycket mer sens nu. Tack. Vi syns nästa gång. Vilken fin tavla. Ja, välkommen tillbaka, Sprain och Kanto. Jag ska gå och lägga mig nu. Jag tänker på er när jag sover. Okej, godnatt. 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 Tack för dagens äventyr. Puss, puss. Puss, hej. Puss, puss. Godnatt. Godnatt.